Jag och Jonas ritar nästan allt tillsammans, så därför så känns det bra att stå tillsammans, även om jag är den som pratar mycket mer än Jonas. Men det, så är det. Jag tänkte att vi skulle börja med att visa, berätta lite om kontoret, hur det är organiserat och sådär. Och sedan berätta om det här huset, för det finns ju jättestora likheter mellan hur vi har tänkt i huset och hur vi tänker The Noble Snowflake, som vi kallar vårt förslag. Och sedan så kanske lite grann då också om Liljevalchs och museer, konstmuseer som vi har ritat. Så får vi se hur långt det räcker och bär, så att säga. Där har vi i det horisontella regnets hemstad. Det kommer faller 700 mm regn i Göteborg. Och det som inte har fallit där, det faller en dag senare i Stockholm. Då är det bara 500 mm per år. Det är inte jättestor skillnad, men ni har alltid gårdagens väder i Stockholm. Det är bra för er att veta. Ibland när jag är ute i landsorten så får jag alltid stora applåder när jag säger att vi har en filial i Stockholm. Jag vet inte om det är så opportunt att säga det i Stockholm. Men så jag har haft kontor i Stockholm sedan 1985. Jag ser att Anders Wilhelmsson sitter här också, som vi hade lite ihop där på 80-talet. Det har varit väldigt, väldigt viktigt att alltid vara i Stockholm, och jag tror egentligen att vi har merparten av våra uppdrag i Stockholm och Stockholms omgivningar. Så vi känner mycket för Stockholm. Och vi sitter just nu då på Glashuset, som är ett fantastiskt kontor på alla sätt. Och så där är en bild när det var en jättestor byggplats utav Hylje i Skåne. Där sitter vi också. Så vi har tre kontor fysiskt just nu. Och vi finns naturligtvis på en hemsida. Just nu så är vi 177. Vi har varit väldigt noga med att försöka vara lika mycket pojkar som flickor, men just nu är det lite mer pojkar då. Medelåldern, den går ju upp hela tiden, men jag är ensam ägare till kontoret, och det gör kanske att en del lämnar och startar eget, och att det fylls på underifrån. Så jag tycker, för att vara ett kontor som har funnits ganska länge, så är det en ganska låg medelålder fortfarande. När jag säger olika länder så är det ju naturligtvis Europa i första hand, men det är också då Nordafrika och Mellanöstern, och ibland har vi haft från Asien och USA. Ja, ni ser att storleken är att vi är flest medarbetare i Göteborg, och vi sitter där på fyra olika våningsplan, och vi gör väldigt mycket av de tidiga skedena eller tävlingarna på det översta våningsplanet, där jag och Jonas sitter då och ritar egentligen det mesta då, tillsammans med Jonas har varit med på kontoret i 25 år ungefär, och sen så kanske det är några medarbetare som har varit på 10 år, och resten är väldigt unga medarbetare, och sen så sitter våra visualiserare ihop med oss också, så att så är vi organiserade fysiskt. Stockholm, det är nästan 50 personer. Det är ett väldigt stort kontor, tycker jag, bara det. Det är Anna Höglund som är kontorschef där, och Joakim Lyth i Malmö. På ett arkitektkontor så är ju inte alla arkitekter, men 85 är vad vi kallar husarkitekter. 16 är inredare. Vi har alltså en större inredningsverksamhet, tror jag, vad många känner till. Det finns ingenting om vår inredningsverksamhet på hemsidan, det ska vi ändra på, men så är det. Vi har mycket byggnadsingenjörer, och det är för att få husen byggbara och att de håller tätt. Och det är viktigt. Bara en planarkitekt, men som du ser, visualiserare, så tror jag att vi har fler sådana än de flesta kontor har. Och det gör att vi väldigt mycket tidigt, vi bygger jättemycket modeller, men vi gör också jättemycket bilder på dem. Konsulter är folk som inte vill bli anställda av någon anledning. Alla bygger modell, men vi har två proffsmodellbyggare också som ser till att det blir bra. Och just i det här fallet så kallar jag Rasmus Wern då för journalist. Alltså vi har en som kan formulera texter. Och väldigt skönt, som när den artikeln i Svenska Dagbladet kom på lördagen och jag var upptagen över helgen, så kan man lägga ut ett uppdrag på att svara på det där. Det ger en väldigt styrka i dagens mediasamhälle. Och kontoret grundade jag 1977, då var jag 26 år gammal, och det tog mig från 1977 till 1988 innan jag fick ett riktigt husuppdrag då i Öjareds golfklubb. Så det var en ganska lång tid innan det gick bra, men nu går det bra, tycker jag. Det har gått bra tag. Och så där ser våra medarbetare ut när de var på studieresa för 2 år sedan, när Spira i Jönköping var nytt. Om ni observerar så är det Rasmus Wern och en medarbetare till som tittar på huset. Alla andra tittar på varandra eller ja, någonting annat än arkitektur. Och det tror jag det är livet på något sätt.
Ja, om vi då kommer till aulan här så ligger den ju där och ni vet ju också var den ligger här. Men den låg alltså inte riktigt exakt på den plats som den är byggd nu. Det var parallella uppdrag 2001. Jag är inte säker på att jag kommer ihåg alla som deltog, men jag kommer ihåg dem jag var nöjdast med att de inte vann. Det var Snöäta som inte vann och det var Heikkinen och Kominen som inte vann och det var KHR som inte vann. Men de inte Stinsing och Hidemark också var med i den tävlingen. Men vi vann som sagt. Och Rasmus Wern satt faktiskt i juryn, men då var han inte anställd av oss. Och så där såg vårt förslag ut. Det ligger alltså bakom de tegelhus som ligger bakom scenen här. Som den plats där nu Biomedicum heter det så, byggs. Och det var alltså en södervänd förplats. Det fanns lite material i de nedre planen. Men vi hade gjort egentligen en amfiteater väldigt mycket på det sätt som det här är. Fast ändå bara för 600 personer. Och det är så schema ser det väldigt enkelt ut. Man kommer in, det är lite rymligt. Man har lite garderob, lite sedan av. Man använder befintliga lokaler för serveringar med mera. Och sen går man då ner i den här skålen. Och sen så finns det då lite kongressstödlokaler och fanns lite ljus ovanifrån. Vi gjorde det här som ett betonghus. Vi var precis färdiga med flygledartornet på Arlanda och var väldigt nöjda med det och tyckte att vi kunde fortsätta på den tematiken. Trycklåda som också då var ett fackverk som bar den här ganska utkragande konstruktionen. Sen så var vi inne på att vi skulle göra någon slags glaskonst med opaliserat glas. I den här S-böjda väggformen så att det skulle skifta i färg när man rörde sig längs byggnaden. Där är då handlingar från tävlingen. Och ni kan nästan känna igen det här rummet som är byggt nu. Det är lite mer än en kvarts cirkel. En lutning ner och ett fokus. Men det fanns till exempel inte den handikapptillgänglighet som är ett signum för den här salen. Sen så deltog vi i tävlingen om Nya Karolinska sjukhuset 2006 och så här såg vårt icke-vinnande förslag ut tillsammans med Tengboms. Som ni ser där så trappar vårt förslag ner ganska kraftigt emot det som är Karolinska området för att vi uppfattade då att den låga skalan som finns på Karolinska instituts område var någonting som man ville bibehålla. Och vi såg då väldigt mycket av volymen och problematiken med den. Hur bygger man en slags övergångsbyggnad mellan det här väldigt höga och det väldigt låga? Och det hade vi ju ingenting för som sagt. Utan det vinnande förslaget av White Arkitekter förde ju över hela den här storskaligheten och landade på den här sidan. Och den byggnaden som är visad där så att säga, den är ju bakom era ryggar nu på den pelosen som leder fram till Gammelgården. Och Karolinska institutet var med i bedömningsgruppen som valde det här förslaget där det då fanns vissa funktioner, ledning med mera av Karolinska institutet integrerade i Nya Karolinska sjukhuset. Och av någon anledning så kände man sig inte komfortabel i den situationen. Vad som också hade hänt det var att Erling Perssons stiftelse genom Stefan Persson hade sagt att man var villig att donera en större grundplåt till Karolinska institutet, närmare bestämt 350 miljoner, om det var så att man byggde en aula som var så stor, åtminstone 1000 personer, så att Nobelpristagaren i medicin skulle kunna hålla en föreläsning när han kom hit som då så många kunde sitta och lyssna på. Det har varit ett väldigt tryck på de här medicinska föreläsningarna. När det är nya rön kring cancer eller någon annan angelägenhet så blir det utsålt direkt. Och istället för att upprepa föreläsningen då kanske 5-6 gånger så vill man ha ett väldigt stort auditorium. Och Karolinska institutet kände att man ville profilera sig som en självständig enhet mot Nya Karolinska sjukhuset. Så vi fick i uppdrag att rita någonting som vi kallade för The Aula. Aulan med stort A så att säga. Och vi använde då samma plats som White hade landat på men klippte så att säga förbindelsegångarna till
till Nya Karolinska sjukhuset och gjorde då en arkitektur som var annorlunda och som avvek då från Nya Karolinska sjukhuset. Och det här blev ju en byggnad då som blev ganska stor, som hade ett ganska begränsat fotavtryck trots allt. Och tomtens restriktioner gjorde att den blev en mer långsmal byggnad och att den också då fick en balkong. Och vi såg då att när vi skulle spänna det där så behövde vi ganska stora fackverk. Och i de där fackverken kunde man kanske smyga in då ledningen för nya, eller för Karolinska institutet också. Och så hade vi lite ljus med mera på dem. Så där någonting såg våra skisser ut. Och det var ett väldigt speciellt möte. Jag tror att det var typ den 21 december eller 22 december som vi presenterade det här för Nya Karolinska sjukhuset och våra kollegor White som inte visste någonting om det här. Och det var, kan vi säga, en svalt kollegial stämning. Svalt. Vi visste inte riktigt vad vi hade gjort för fasad på det här huset. Vi hade gjort det helt glasat, men det var ingen som tyckte det såg bra ut. Så vi gjorde något slags vagt raster som var lite halvgenomsiktligt som alla tyckte såg jättebra ut den gången, 2006. Och vi hade ingen aning om vad vi hade föreslagit riktigt. Men det visar ju sig att den här lilla byggnaden som finns numera framför aulan, kallad Gammelgården och Tionde ladan, var byggnadsminnen. Här hade man odlat tobak på så långt fram som till 1916 någonting, tror jag. Och det var anlagt utav i Gustav den tredjes tid och anda. Och att bygga ett hus där både White och vi då föreslog var egentligen helt otänkbart. Kanske att landshövdingen kunde köra över sina tjänstemän, men det var inte en väg man ville gå. Så att vi blev väldigt, väldigt defensiva. Grävde ner hela projektet på vald plats. Så att det är en liten slits ner till en lite mera dold aula då som låg. Nu lite då bredare, lite rymligare i sin auditoriesittning på det här viset. Och så där diskret eventuellt, jag vet inte, skulle byggnaden kunna vara. Vi hade precis gjort citadellbadet i Landskrona och imponerad av att jobba med randiga glas. Man kan väl säga att det fanns där en viss svalhet från den som donerade 350 miljoner kronor som tyckte att blev det inte mer för pengarna. Ja, vi sa att det blir vackert på kvällen. Ja, då sa man från Karolinska sida att vi kanske kan riva lite av en tegelhus där, en flygel. Tveksamt om vi kan bygga en hel aula där. Men undersök väldigt fritt med former. Och det här är ett sätt som vi jobbar på kontoret då. Det är Filip Rehm heter, vår numera 10-åriga medarbetare, som har skurit till alla de här olika modellerna. Och ni ser att vi på något sätt lutar oss ifrån de låga tegelhusen. Lutar oss ut mot Solnavägen och på något sätt försöker se att en byggnad som skulle kunna förmedla i skala mellan de låga tegelhusen och det som vi visste skulle bli väldigt, väldigt stora hus i Nya Karolinska sjukhuset. Bakom i det blåa är ju då en ännu inte tävlad om idé för det här biomedikumet, alltså stort laboratoriepaket. Och när vi väl började lägga in det här auditoriet i sin storlek, då börjar ju väggarna bli lite mindre brantlutande, men man kan eventuellt börja ana det här huset som nu är byggt. Det är väl alltså väldigt mycket, ganska sällan vi arbetar på det här sättet utifrån och in. Men det var faktor på den här, i den här tävlingsuppgiften. Eller det var ingen tävling utan vi hade ett uppdrag då, så att säga. Och till sist så blev det en volym som såg ut på det här viset. Som då alltså lutar från väster och som har en inskriven auditorieformad hörsal. Och sen lutar ut över det som var väldigt viktigt i tävlingen om Karolinska sjukhuset. Nämligen det akademiska stråket som via en bro skulle knyta ihop det östra och västra delarna kring över Solnavägen. Och då tyckte vi att det kunde vara fint att det här huset lutar ut och liksom kittlade lite grann uppmärksamheten i det här stråket.
Det är väl det som ligger bakom peket. Och här ser ni hur fasaderna då faller undan så att säga i två olika håll. Här är ju på sätt och vis ganska likt det som är byggt. Och vi kanske, det står väl ett datum där, 2008. Ja. Men som sagt, det, nu lutar inte byggnaden åt alla håll. Och det här tyckte donatorn, då, Stefan Persson, att det här såg ju intressant ut. Och vi byggde den här modellen för ett möte med Erling Perssons stiftelse för att förklara vad det var vi ville åstadkomma. Och som, som ni ser då, så är det ju de här rundade hörnen. Akademiska hus kom fram till att bygga de lutande glasväggarna var besvärligt och jobbigt, och det inkräktade också lite funktionellt i själva salen, så att kunde vi räta upp dem så kände man en trygghet i processen. Så att det sa vi att det prövar vi. Så här sticker byggnaden upp. Det här är ganska likt egentligen hur byggnaden är utförd sedan. Det här är då relationer till det tegelhus som vi då trodde skulle bevaras. Och man kan börja ana hur det här auditoriet får den form som det egentligen har. Men vi funderar mycket då på mera spännande entréplan, kopplingar ner mot Solnavägen. Och trappsystemet går, som ni ser här, det startar lågt mot Solnavägen och rör sig västerut utfört, så kommer det vara lite annorlunda. Men i allt väsentligt så var det här konceptet. Det här är väl väldigt mycket så som vi jobbar, att vi försöker att få planen att fungera. Vi försöker att få sektionen att fungera. Och vad som var viktigt då på den här trånga tomten, det var ju då att inte sortera foajén, toaletterna, kapprummen i samma plan som själva hörsalen, utan att lyfta upp hörsalen en våning. Och vad vi hade lärt oss, vi ritade ju då, jag och Jonas tillsammans, Chalmers kårhus. 98 var det en tävling om det. Ska du berätta något om det? Så får ni höra en röst till här. Ja, nej, men vad lärde vi oss om det? Jo, vi lärde oss kring hörsal, och vi lärde oss ganska mycket kring tillgänglighet, som vi hade faktiskt missat en hel del. Hör ni mig? Ja, bra. Vi hade gjort en byggnad som var fullt tillgänglig enligt den tidens BBR-normer, men egentligen hade vi missat kanske då den inlevelseaspekten egentligen av tillgänglighet. Vi lärde oss en hel del om teknik. Vi lärde oss om allt som har med teaterteknik att göra egentligen. Det är ju ganska svårt med alla med lampor och det som inte ni ser egentligen, men som finns bakom scenen här egentligen. Och där man ska ventilera ett rum egentligen. Och även då de olika ljussättningsförhållanden egentligen. Att man oftast vill ha en ganska ljus sal, men sen vill man kunna dämpa den till viss nivå. Och så ska vi självklart kunna mörklägga den också då, va? Men att det här halvläget mellan en halvdämpare, alltså ganska dagsljusat lokal, är ett ganska populärt läge egentligen. Så det är en hel av de aspekterna som vi plockat med oss i många av de här hörsalarna som vi har ritat i många olika sammanhang. Och vad ni kan se här också, det är att scenen är ju på samma nivå som, jag tror det är åttonde raden här, och att det är samma nivå som foajén där ute. Och det innebär ju att hela åttonde raden, och det är ju en 20-tal platser minst, kanske 40 platser, kan ju man ställa upp rullstolar och även ganska stora permobiler och fortfarande ha full utrymningskapacitet på hörsalen. Det innebär ju att man plötsligt börjar spegla det tal av människor som har svårigheter att röra sig i trappor med mera, det tal som finns som ett snitt i allmänheten. Och den här principen har vi då ritat efter Chalmers hörsal. Först prövade den i Mimers hus i Kungälv, sedan i Aranäs och sedan i Spira då. Och det gör att man kommer in lite mera mitt i hörsalen, vilket också är ganska positivt, därför att man ju då vänder upp mot människor på ett annat sätt, så att det blir en lite bättre vi-känsla i det hela. Men det syns rätt tydligt i den här sektionen hur just den funktionen är. Man får ju också en väldigt logistiskt enkel och lättarbetad sal av att ha de här foajéplanerna och bakgrunden på samma nivå. Ja. Och så där såg salen ut i den trämodellen. Sen så hade vi då ingen aning om riktigt vad vi skulle göra för fasad. Vi insåg att det här dubbelkrökta, det skulle man ju med fördel triangulera på något sätt. Och vi tyckte det var lite kul. Vi har egentligen två olika våningshöjder här. En är 3,60 och den andra är 5,40. Det är alltid lite kul att liksom blöra bort det där och liksom göra det lite halvtydligt. Så vi hittade en modul på 1,80 som vi då linjerade upp
huset med. Och det där är egentligen den trästomme som bär glasfasaden idag. Den ser ut på det där viset. Och i något läge så försökte jag få Stefan Persson då tycka att kan vi inte göra huset bara så här och bara klädda med glas? Att det skulle varit ganska vackert. Men det är ju så, och det är både för- och nackdelen att jobba mot en person så där, att ett nej är ett nej och ett ja är ett ja. Och det var ett nej på det här, va? Så då får man hitta någonting annat så att säga. Men vi byggde faktiskt tre sådana här olika modeller för att studera. Vi prövar också, det som ni förstår ovanför det här så är det då tvåvånings höga fackverksbalkar. Och de stödjer ju då dels på den här fondväggen men också då bakom. De har ju en viss kapacitet att kraga ut söderut. Och det innebär ju att man faktiskt skulle kunna gjort entréområdet stödlöst och haft alltså ett mindre entréområde men att kunna kommit in under byggnaden på ett ganska elegant sätt. Så det där var lite en favorit ett tag. Men då kan man också säga att det här är ett hus som processas fram utav Akademiska Hus. Så att det är väldigt svårt att ändra en sån skuta när den väl börjar tuffa i en viss riktning. Så blev det inte heller riktigt. Vi prövade det här med varannan tät och varannan glasad därför att när man gör beräkningar på energi med mera så är det här ett ganska gynnsamt läge. Och vi hade gjort på en fabrik ute i Haninge var det väl ett sån fasad och tyckte den gav ett ganska bra ljusläge. Och vad vi upptäckte då, vilket vi tyckte var roligt, det var att när de här står vertikalt på ena sidan, det som händer när vi har den här tredimensionella fasaden det är att de övergår till att bli 45 grader eller typ 45 grader lutande. Så att liksom omärkligt så går fasaden från att vara med täta delar som är lutande mot öster så blir de vertikala i väster. Och det sker i den här dubbelkrökta fasaden. Och det tyckte vi var kul. Så byggde vi huset då. Och det blev ganska mycket den här delningen då där det finns de täta delarna som är går 45 respektive 63. Så att det finns liksom en liten subtil kodning om man så vill utav var de här olika rummens tjocklek är. Men det här med fasaden det var nog det som enskilt upptog mest tid i projektet. Och också då att välja vilken typ av glas det här skulle vara eftersom det ganska snart blev klart att vi inte kunde gjort det helt och hållet i klart glas, vilket jag tror hade varit allra bästa. Där kan ni se den här effekten utav hur de där täta bitarna är vertikala på ena sidan och lutande på den andra sidan. Och att det där sker fullständigt skarvlöst över byggnaden. Och vi började göra den här typen av bilder som visade ganska mycket vad mycket värme man skulle få av träbärverket. Vi jobbade också med att få hela konstruktionen i trä, massivträ. Vi gjorde det under en period i nästan alla projekt. Men sättningarna under bygget och osäkerheten inför den teknologin gjorde att man valde konventionellt stål och betong. Men i träfasaden eller fasaden så är det det här träet. Och det ger väldigt, väldigt mycket karaktär till hela huset. Ja, lite olika fasader. Det här är då egentligen en bild som ska föreställa hur huset ser ut. Och vi hade hittat vi jobbade då med Vanseva-folier, eller Vasseva heter det? Vanseva. Vasseva-folier mellan inlaminerat med glas. Och vi jobbar då med ett helt järnfritt glas så att det vita verkligen är vitt. Vi hade hittat en gul färg som var fin genomlyst och en orange färg som var fin genomlyst. Men vår donator åter en gång tyckte inte det gula så fint ut. Och vi hade väl en lite naggande känsla av att det inte riktigt var 100 heller. Och då kom Ingegerd Roman som vi har jobbat med flera olika projekt. Jag tror att det här var det fjärde projektet vi jobbade med. In och pekade med hela handen och sa guld. Guld. Det blev lite dyrare men donatorn tyckte guld. Och vi är väldigt glada över att det blev guld. Men det är alltså inte bara vårt val. Även om jag känner den här guldkantade inledningen så jag kommer att skriva om historien här. Och så där ser då byggnaden ut fotograferad. Den är lite svårfotograferad därför att det är så mycket byggarbetsplats och det ligger ju i glasets natur att vara väldigt reflekterande. Vi har uppdraget att rita gångbron över också och vi gör den också väldigt speglande, metalliskt reflekterande med en slags flygvingssektion. Men det här är en bild där det är obetydligt med kranar i själva bilden då.
Det händer mycket med den här fasaden när den belyses på olika sätt. Där är speglingar ner på själva gångstråket en solig dag. Det här huset, precis tycker jag, som ambassaden i Washington, är väldigt annorlunda när man ser det i levande, eftersom speglar och allting sånt där rör sig väldigt mycket i det. Det skildras inte speciellt bra i ett foto bara så här. Det finns någonting i det dallrande här som vi tycker kanske är sant. Och så där ser en utvikt fasadritning över huset ut. Det är 6 olika typer av glas. Det är ett helt klart glas. Det är ett glas som försöker se ut som det är klart fastän det är tätt. Det är ett genomsiktligt orange glas. Och ett glas som försöker att se ut som det är ett orange glas fastän det är tätt. Och sedan så är det ett vitt glas och så är det guldglas. Och det ger alltså intrycket av att vara 4 olika glastyper. Men det har vi då kunnat justera så att det finns delar här som inte mår bra av dagsljus som då inte har det. Och det finns delar uppe i kontoren som har mer dagsljus än vad andra delar har. Och det där är bilden då av träbärverket och då de olika skivorna. Och det här är då gjort av en tjeckisk firma som heter Finestra, va? Finestra, limträ från Kaufmann i Österrike. Och det är byggt med några, jag tror att det är 4 mm precision och data tillskärt och allt det där. Och det ser jättefint ut. Det är det finaste på hela huset, kanske. Mm, jag står med. Ni får titta i foajén sen, får ni. Alla bitar är CNC-frästa och så är de i stort sett monterade på plats med gummiklubba har de slagit in och dragit fast dem lite skruv för de ska. Men hela fasaden står ju egentligen så att den är fribärande från själva så att säga, betongen och stålet inne i byggnaden. Så den står på backen helt stabilt och huset rör sig innanför den här fasaden. Vilket gör att vi har en hel del stora rörelser i huset, bland annat i peket då, där den rör sig så mycket som upp till 4 cm som ska hantera då i den här bjälklagsrörelserna. Och peket, det förstår ni ju vad det är. Det är liksom det som tittar ut. Ja. Så där ser den då ut i situationen då, Nya Karolinska sjukhusets volymer, och sen så blir det ett backdrop då utav Biomedicum som är en ännu större byggnad. Och den är då tänkt att vara liksom en liten fokusbyggnad för de här 2 andra. Det kommer att byggas broar in, som går in dels i den här byggnaden och dels vidare i Biomedicum. Och det kommer att finnas hörsalskapaciteter och restauranger både i Nya Karolinska sjukhuset och i Biomedicum. Så att de här 3 byggnaderna bygger tillsammans en väv då som är mötesfunktionen med. Men det här är då liksom fokus på det. Och så ser den då ut med Gammelgården framför sig. Och tittar man i plan då, vi kan gå runt lite men kommer kanske inte riktigt runt i allt. Längst ner så är det då en restaurang som jobbar direkt mot Solnavägen. Så det är en väldigt flack trappa och också en utvändig trappa som är öppen 24/7. Och som ni ser, som vi har försökt att ge oss så glistrig som möjligt. Sen kommer man till entréplanet. Svart terrasso som sprider sig på utsidan också. Med triangulärmönster. Kommer in genom vindfången och har en garderob till vänster och ett större toalettpaket till höger. Och så finns det då ett café mot sydväst. Finns det 2 hissar och de leder då framförallt upp till de 2 våningar för Karolinska institutets ledning som är här ovanför. Och sen ett konstverk då utav Inga Roman som ni säkert såg när ni kom hit. Och det är det största vattenfallet i Skåne filmat och projicerat då på, i svartvitt på ett antal dukar eller skärmar. Huvudfoajéplanet och sedan, ja, det ser ut på det här viset och kan man inte uppleva nu på kvällen, men när solen är här så får man nog de här orangea solkatterna som åtminstone jag då associerar till sol och känns ganska positivt. Och sedan här förstår ni geometrin på hela huset, hörsalen som ni ser den, utrymningsvägarna eftersom vi är en trappa upp och eftersom Akademiska Hus vill vara väldigt, alltså leva upp till alla regelverk, så är de 3 meter breda på vardera sidan. Det är alltså 6 meter utrymningskapacitet rakt ut. Ovanpå dem har vi då lagt en balkong som förutom de 1000 platser som finns i själva hörsalen så finns det då möjligheter för fanborgar och dignitärer och andra att sitta på de här
senare. Och det är väldigt mycket akademiska ceremonier som är tänkta att ske här. Promoveringar, doktorsceremonier med annat. Därav då ett ganska stort scendjup. Bakom scendjupet finns det en intarsiavägg här också. Det finns en stor hiss som kan lyfta upp varor. Och sen så skruvar sig då en ganska kompakt foyer i ett antal våningsplan upp. Ja, det är inte så meningsfullt att visa bilder av hörsalen när ni är här, men även här så blir då de här solkatterna ganska livfulla. Och en medarbetare som heter Sara Helder på kontoret har då hjälpt till med alla möbler och inredning och varit en integrerad del av vår process, för det är ju så vi jobbar. Och ni ser de här gardinerna, de har bara ett väck i sig, och med det väcket så får de ljuset att när det är tänt likna den fondvägg som finns här bakom, och det är också Ingegerd Roman som har gjort det. Så det är liksom vad som är konst och vad som är arkitektur och vad som är inredning, allt det där är i våra projekt väldigt ofta väldigt integrerade. Här uppe de svarta linjerna som det finns i taket, där uppe är det ju möjligt att gå i full arbetshöjd och lätt att rigga om ljus och annat då. Det var också någonting som vi fick kritik för på Chalmers som vi sedan har, tror jag, lyckats göra bättre. Det här är då den tågvind där alla de här bryggorna finns. Och bakom här så är det ju då instackat flera våningar med olika former av green room och loger med mera. Sen så kommer det en ljusgård mellan fackverken. Det är väl 5 fackverk om jag minns rätt, var precis som handens fingrar, som sprider sig radiellt på det här sättet, som då bär och strukturerar kontorsvåningarna. Svart industriparkett i ek. Där vyn uppifrån och ner. Längst där uppe, det som är ljust i det här peket, så är då restaurangsvarta Räven, som är en slags faculty club där man då ska kunna träffa forskare och kollegor från hela världen. Så byggnaden ut, och där kan ni se hur det här mönstret i ska vi säga, den rundade gaven då, det vertikala och det lutande möter varandra då, och blir tydliggjort. Och ni anar lite grann av den här guldglaset, hur det varierar. Sektionen, hörsalen upplyft, trycklåda med luft under, och när ni kom in i entréfoajén kunde ni känna den här volymen, hur den beter sig. Ni ser de stora fackverken över 2 våningar, och sedan så ja, lite bilder på fasader och lite projektioner in. Då är vi äntligen framme! Ja! Transportsträckan. Nej, men det är väldigt mycket vi hade förhöll oss väldigt mycket till den här byggnaden när vi började med Nobeltävlingen. Vårt första förslag då, alltså vi hade egentligen ett förslag först när vi träffade urvalskommittén. Sen så gjorde vi tävlingsförslag när vi väl blev utvalda för den. Och det vi då tyckte det var att det var väldigt intressant med de väldigt prominenta byggnaderna, alltså Stockholms slott, riksdagshuset, gamla Riksbanken, Operan, Nationalmuseum. De hade i princip samma riktning i stadsuppbyggnaden, och att vi borde lägga en byggnad som var lite som ett Stockholmspalats och lite en spelare i samma storlek, att det var ett intressant sätt att förhålla sig. Vi tänkte också då att man skulle kunna bygga ut, eftersom tävlingsområdet gick ut i vattnet, så föreställde vi oss att vi kunde göra ett slags Nobeltorg som gav Blasieholmen en ny geometri. Alltså historiskt så har ju Blasieholmen successivt fyllts ut undan för undan. Så det var ett, tyckte vi, naturligt steg. Och det har ju många pratat om att det vore intressant med ytterligare en bro till Skeppsholmen. Vi tyckte att den nya utfyllnaden gav en slags anfang för en sån bro på ett väldigt bra sätt, som man skulle kunna få en intressant promenad som inkluderade Arkitekturmuseet, är det ju inte längre, men Design- och Formmuseet och Moderna Museet i en kulturvandring i Stockholm. Så det där kände vi var den bärande idén i det första förslaget. Och vi blev ju lite lätt bestörta när vi insåg att det var 2 kollegor till som hade tänkt på precis samma sätt, mer eller mindre. För då kände vi att de kommer att välja ett förslag av de 3. Och varför skulle det vara vårat? Så det var ju lite bittert. Men det var väldigt roligt när vi kom på det här, för då tyckte vi det var väldigt, kändes väldigt bra. Vi fick ju kritik för det här förslaget. Vi fick positiv kritik för vårt väldigt öppna entréplan med restauranger som vänder sig mot Blasieholmsparken, om man så vill, söderut mot Skeppsholmen.
Vi hade tillfälliga utställningar i entréplan. Vi hade entréer från fyra olika riktningar. Och det har ju funnits en önskan i programmet att man ska kunna överväga av förflyttning från prisceremonin i Nobelcenterhuset till stadshuset med båt via Hammarbyslussen. Och en sån kontakt fanns också möjlig här. Vi jobbar ju med Nationalmuseum måste jag ju säga också. Så vi har ju haft funderingar kring platsen rätt mycket. Och så där såg vårt hus ut. Vi hade ett mantra när vi började jobba med det. Vi ska göra någonting med kalksten. Så att det blev kalksten och glas i den yttre exteriören. Det blev en byggnad som ni ser underordnar sig definitivt Nationalmuseum. Och som i höjd ligger ganska nära stenstadens allmänna höjd. Det är alltid roligt tycker jag att se på den andra fasaden där hur enormt stort slottet är. Ritat i samma skala som resten. Tittar man längst ner där i sektionerna så kan man ana att det är fackverk. Det här är en våning över hörsalen, precis som det är i den här. Och vi tyckte vi hade hittat något väldigt bra när vi hade lagt utställningarna. En 3000 kvadratmeter stor låda, kan man säga, en black box som man kan göra vad man ville med. Längst upp och lyfte upp folk med 240 personers hissar för att de sen skulle kunna sila ner genom byggnaden. Vi tyckte det var helt rätt att lägga hörsalen en trappa upp, inte som ja, eller precis som vi har gjort här. Vi var lite rädda för att jobba med den här rundade auditorieformen för att vi hade ju gjort det precis. Var det bra att göra det en gång till? Det fanns mycket i programmet om att kanske man skulle överväga skjutbara gradänger. Vi anade ganska mycket önskemål om flexibilitet. Så vi ritade en hörsal med ganska, ska vi säga, fyrkantiga mått som man lätt kunde dra undan. Vi föll för det här med att ha ett stort fönster mot bakom scenen där man då kunde se ut mot Nybroviken. Ja, det är väl ungefär grovt sett hela husets organisation. Jag säger det med full för att titta på utsikten, så det är ju väldigt vackert. Men jag tog ändå ganska stort intryck av Sveriges arkitekters dag på Waterfront. Som jag har samma möjlighet att liksom presentera på ett fantastiskt sätt utsikten. Inte ens när arkitekterna firar helg eller högtid på vad heter Waterfront så orkar man dra undan gardinerna. Det kände jag, nej det är nog inte alldeles rätt det konceptet ändå. Sen kände vi när vi fick den här bilden, luftbilden här borta, att det här är bilden. Det förklarar verkligen hela vårt projekt. Det är så skönt ibland när man hittar en bild som gör det. Petter Hoffman, som nu jobbar med oss också tidigare på Nord, kom på idén att gröpa ur vår utfyllnad med ganska mycket en cirkel så att det inte var så mycket utfyllnad. Ekonomiserade det hela på ett väl sätt. Och jag tycker man känner i den här bilden ganska tydligt att det här är ett slags modernt palats som ligger med sin nya torgbildning. Och jag fick höra ganska mycket gott om just torgbildningen. Det här var en väldigt publicerad bild. Det är ju så lätt att se allt sånt där på Facebook och allt möjligt. Väldigt publicerad bild. Kul. Ja, sen valde vi då att visa huset 10 december. Men däremot hörsalen är en helt vanlig dag. Det är klart, ni anar ganska mycket av det man ser här, även om det är en lite rakare geometri. Sidoljusen, den uppsatta balkongen, scenen och då det stora fönstret och möjligheten att titta ut. Bilden ovanför så anar ni hur det fanns ett atrium som knöt ihop alla våningsplan. Det fanns en stor trappa med väldigt generösa vilplan, uppskattades av juryn. Men vi fick ju väldigt, väldigt klart för oss att ett museum som en black box längst upp, det ville man inte ha. Punkt. Och sedan fick vi väl ganska klart för oss att det som är rötta, vår utfyllnad och förändring av kajen, jättekul, men vi har 800 miljoner. Vi har inte råd med det. Det är inte intressant. Och sen så hade vi ju, eftersom vi jobbar med Nationalmuseum, tänkt kanske lite grann på hur Nationalmuseum skulle kunna få en paviljong. Det var ju egentligen ingenting man skulle tänka på. Ja, lite sådär. Lite fasader. Kalksten.
50% glaset, 50% öppet. Sektionen, ni ser hörsalen, fackverken ovanför. Ni ser alla planerna kopplade där, det är ett antal våningar. Hörsalen, delningsbar var ett önskemål som man kunde dela den. 1400 sitter alla perfekt här. 800, 600 ska man kunna dela den i. Ja, rasslar igenom de här bilderna. Byggde modell förstås, det är ju alltid det bästa. Vi har byggt mycket modeller och det är de här förskjutningarna de uppkom en dag när vi höll på med modellerna. Ja, massa bilder är det. Det här utsprånget mot Nybroviken tyckte man inte om heller i uttalat i juridik. Så att vi var väl lite färsiga. Vi var ju väldigt glada över att vi hade gått vidare. Det var ju jättekul på precis alla sätt. Något konfunderade över valen av tre förslag måste jag säga. Men det är ju bara att gilla läget. Vi började titta på det här. Jag kan egentligen ta den här bilden först. Programmet minskades med 10-15% från... Det lät som en siffra, men det var 15%, va? Är det korrekt? Precis 15%. Och den svarta figuren där är exakt det förslag som vi hade ritat förut, minskat 15%. Jag tror inte att vi ens redovisade det vid vår mellanmöte här, men vi gjorde hemläxan och jobbade igenom det. Och som ni ser, så om man då inte fyller ut kajen med mera och gör något trix där, så känns det ju just väldigt, väldigt ansträngt mot kajen. Så det naturliga, det var ju kanske att göra ett hugg där och säga vad är en lagom distans till kajen? Vad är bra med detta? Vi börjar göra flera andra hugg. Till exempel om vi tror att en hel del människor kommer från Nybroviken vill man kanske inte se Nationalmuseum direkt när man rundar upp där. Vad blir konsekvensen av att man hugger upp där? Det är också så, vi fick ju beröm för våra restauranger, men någonstans kände vi väl att kunde vi vrida upp dem ännu mer västerut och låta även nordvästsolen komma in där, så kunde det vara gynnsamt. Så det blev ett hugg till. Och sedan kom man från Blasaholmsgatan. Vore det inte rätt skönt om man kunde se Strandvägen och få kontakt med vattenrummet direkt? Jo, vi tyckte nog att den här logiken, den var lite obenhörlig på något sätt. Och sen så kände vi, och jag tror att det kanske var mer i kritiken än de andra förslagen, jag vet inte riktigt, men någonstans så anade vi att man ville ha ett sånt här runt auditorium som detta är. Och det är klart att vi hade invigningen utav det här och vi fick reaktioner på det här rummet från ganska många håll. Och parallelliteterna mellan de olika rummen är ju ganska stora. Det här är ju för 1000 personer. Och det som Nobel har önskat är för 1100 personer. Plus 300 platser som eventuellt kan vara lite sämre kvalitet än de stolar ni sitter i. Och det här är ett ganska bra rum. Nu pratar jag ju med mikrofon. Men om jag pratar så här så hör ni ju ganska bra också. Så det är ett ganska intimt rum. Där det går och prata då även icke-förstärkt. Och det, man kan se ganska mycket ansiktsuttryck. Alltså det finns en närhet i den här cirkeln som gjorde att vi kände att vi går på det ändå. Det flexibla som vi kanske överbetonar först släpper vi lite grann. Och det är ju lätt att se när ni har den här runda hörsalen att det är ganska naturligt att runda till byggnaden. Jag tycker, vi har ritat runda byggnader, de är ibland problematiska. De blir, för att vara tydlig, de blir väldigt mycket som jag är. Va? Alltså det är en väldigt stor undfallande mage. Det är inte riktigt snyggt. Va? Det, man gillar någonting annat. Vi tittar lite grann på husen runt omkring. 12 meter, 13 meter någonstans var väldigt många av de här gavlarna från till spiserna man ser. Så vi funderar på, kan vi facettera vår byggnad i den skalan? Jag vet att Kalle Nyrén pratade också många gånger om att vill man göra en byggnad som försvinner lite grann ska man gärna göra det med konkava fasader. Så det blev konkava fasader och i en skala som då rimmade lite grann med den här stenstaden.
Den där positionen, den var ju fast utifrån de där huggen som vi hade gjort. Och vi såg ganska mycket också en entrézon, det vi kallar arrival här. Där man skulle kunna ställa upp det kravet på 4 bussar som samtidigt skulle kunna på ett trafiksäkert sätt släppa passagerare. Busslaster med barn till exempel. Tidigare har vi ställt upp dem längs fastigheten som är den sista där i Stenstaden. Det är klart att det blir ett intrång på den fastigheten. Kanske inte alldeles lyckat. Vi måste ju ha lite ramper upp och ner. Personligen tror jag att det hade varit väldigt bra att inte ha lastintaget ner, för det blir mycket kortare ramper. Men det är ännu en zon för trafik. Dining, alltså en välbelyst zon för restaurangerna. Och sen leisure då, alltså att uppleva byggnaden och uppleva staden. Vi hade naturligtvis funderingar kring tullhuset och de här 2 båthusen. Vi hade ju sett Kolas förslag som hade bevarat tullhuset. Vi valde att inte bevara tullhuset. Men vi studerade vad som skulle kunna hända om man gjorde det. Alltså det är den här formen, den här cirkeln, gör ju det möjligt att bevara tullhuset. Vi testade hur långt man kunde gå från tullhuset för att ha respektavstånd till den. Och hittade ett läge som vi tyckte kunde funka. Men kände ändå att skulle man gå så långt, då skulle man ha gått hela vägen. Alltså gjort den här utfyllnaden som man inte ser ryms i projektet. Men det är klart, hade man gått hela vägen, då hade man kunnat hitta en symmetriaxel med Nationalmuseum. Och också då fått ett väldigt stort respektavstånd till tullhuset. Kanske för stort, jag vet inte. Men vi valde inte att gå vidare på det här spåret, för vi tyckte att tullhuset ändå är någonting som borde rivas för att ge det här byggnaden sin plats. Men vi har ju sett att diskussionen har kommit upp. Så här såg det ut om man behöll tullhuset och hade lastintag och de här funktionerna på samma sätt. Det funkar ganska bra. Så där såg huset ut i en av de bilder som vi vår A3-perm då presenterade. Det är alltid svårt att veta liksom i vilket läge man ska visa ett hus. Det är det där rundade med sina facetter och konkava facetter. Vi tänkte att vi gör inte så mycket tätt i det som är byggnadens ytskikt. För vi tyckte att det här huset blev för tätt. Vi gör ett 100% glashus. Så tänkte vi, kan man göra det? Ja, sa vi då. Det är vår tes att man kan göra det. Och det är klart, det är spännande med glas. Det skiftar ju hela tiden, och det ser ni på det här huset med vädret. Lågt stående röd sol, lågt stående röd byggnad. Jag tror att vi... Jaha, jag har lagt om det här. Så ser det ut där. Ja, det är lite kameleontiskt. Så här ser det ut i plan då. Man kommer fram, ni ser de 4 bussarna som kan lämna av folk. Ni ser ramperna här med möjlighet att köra upp och ner med lastbil. Man kommer in, antingen där ni ser Alfred Nobel-projektet, kommer in i en foyer, trappor upp och ner. Precis som i det här resonemanget så ligger då alltså kapprum och sådant en trappa ner. Vi har restaurangerna, och det som är mörkgrått här är då köket. Och sen har Peter Hoffman vågat sig på att låna Gunilla Bandolins fina form ute i vattnet. Och gjort de här bryggstationen vänd emot en huvudentré i byggnaden som ger den här kontakten då med olika dockande båtar och de olika höjder som krävdes då för att olika båtar ska kunna komma in på ett lätt sätt. Och ni ser åt det här hållet är det då rent glasbyggnad. Och så här skulle det kunna se ut då när man går ut festklädd till båt, och just i det här snittet så är byggnaden då helt transparent. Dubbelglasfasad. Och egentligen den formen kanske inte har sett så mycket av. Men tittar man då mot andra väderstock, till exempel här bakom scenen och så vidare, så är bakom det första glasskiktet så är det ett tätt skikt. Så i den här dubbelglasfasaden så är det bakre skiktet, det som inte är så visuellt, där är det till 40% tätt. Så att det är en till 60% glasad byggnad. Här ser ni också ganska tydligt hur bilar och bussar då kan vända upp och släppa av mot vad som är huvudentrén. Och ramperna då ner och upp med lastbilslängder då, så att säga. Ja, ett annat väderläge så blir byggnaden en annan gestalt.
Den har ju en distans bort ifrån stenstaden, så att även om den är lite högre än stenstaden så läser man inte det så lätt. Det är ju något undflyende allt över en glasbyggnad. Vi valde att som till kontrast då, som den andra huvudbilden, visa byggnaden där den är inte så transparent. Det vet ju alla liksom med Sergels torg och kulturhuset att en glasfasad väldigt ofta är svart. Den är ju inte svart när två glas möts över hörn. Och om ni ser i bilden här så är den lite transparent där. Vi tror nog att det här är en ganska sann bild av hur en sån här byggnad skulle kunna se ut. Det är ju ett yttre helt transparent glasskikt, en 8 decimeter ifrån den i övrigt lättare facetterade halvgenomsiktliga väggen då. Så det där blev liksom våra två huvudbilder av projektet. Vi hade redan förra gången visat hur det ser ut i Blasångatans förlängning, och där sticker ju restaurangerna med mera fram. Det, ja, det känns väl som en möjlighet. Vi hade ju då i det första förslaget lagt museet längst upp. Vi hade prövat att lägga det i källaren även när vi skissade den gången. Men det var ingen på kontoret kan jag säga som var sugen på det. Jag gav flera i uppgift att lösa det i källaren, men det var ingen som var sugen på det. Vi tyckte någonstans att det var väldigt spännande med att kunskapen, alltså det som utställningen är, att det hamnade på toppen. Men vi lyckades ju som sagt inte övertyga om logistiken. Så i vårt bearbetade förslag så la vi då merparten av utställningen i källaren. Men det hade uppskattats väldigt mycket i andra förslag att man hade ordnat en del av den permanenta utställningen som någonting man inte nödvändigtvis tar betalt för. Men som ändå är en del av upplevelserna i foajéerna, i mötesrummen, som är en del av helhetsupplevelsen av Nobel Center. Och det var väl där kanske vi hade gått lite fel första gången, där vi tänkte att byggnaden är mer skiktad, att man lyfter upp människor och ser man i utställningen, så äter man eventuellt på restaurangen och lämnar man. Men vi såg inte att hela byggnaden var upplevelsen. Det tror jag att det här andra förslaget speglar med. Vårt hus har blivit lite högre, därför att om man vill ha utställningen då ihop med kontorsvåningarna så kräver de högre rum. Ja. Det är väl ungefär så som det konceptet dök upp. Och vi hade då nu lyft upp, precis som vi egentligen hade gjort i vår första presentation i den här, när vi blev kortlistade, då hade vi också lagt hörsalen högst upp med den här kontakten då med slottet med mera. Och det här är då väldigt mycket den här hörsalen som ni står i här nu. Det är samma tågvind, samma fackverk ovanför och sen ungefär samma lutning, trycklådan under. Men sen så öppnar sig nu huset då med ett stort atrium från källare och egentligen då hela vägen upp. Så att det finns egentligen där man precis har köpt biljetten när man kommer in, så finns det då en siktlinje där man kan läsa hela huset. Och det är faktiskt någonting vi har haft i ambassaden i Berlin, i Washington och på universitetet. Och någonting som jag uppskattar väldigt mycket, för att man direkt när man kommer in i huset egentligen förstår huset i ryggmärgen. Väldigt dyrt i bottenvåningen ligger ju då parkering nedtryckt. Det kommer att vara det dyraste att bygga här överhuvudtaget. Det känns lite oroande. Men det här är liksom feelingen som vi ville ha när man kommer in. Man har precis köpt biljetten. Man går fram till atriet. Ni har ett system då utav rulltrappor upp, trappor ner som ligger i stora betongkorgar. Och sen är det en ganska tydlig betongstruktur. Och i den så ligger det då trä infällt. Det var lite roligt. Alfred Nobels pappa är faktiskt den som uppfann hur man radiellt skär faner. Så den radiella faneren, plywooden, är Alfred Nobels pappas uppfinning. Klart vi ska göra hörsalen och allt det på det sättet. Det är väl självklart. Han har hittat på ett grundämne också, Nobelium, men det är ingen som vet hur det ser ut. Det är så flyktigt så att man aldrig kunnat iaktta det. Så det vågade vi inte satsa på, men det hade varit en grej. När man kommer upp så är man ju då i nivå så att man ser ut i gattet mellan Lydmar och Nationalmuseum, och undersidan, trycklådan till hörsalen skulle då kunna vara formad i betong. Det enda som vi inte riktigt är nöjda med projektet ännu, det är den här grejen som håller glaset, dubbelglaset där. Jag är ganska säker på att vi kan omarbeta det så att vi får kontakt mellan betongen och det, så att vi kan få helt abstrakta krökta glasskivor.
det är ju nackdelen med att kasta om projekt sådär. Vi fick ganska kort om tid. Ja, där ser ni sektionen en gång till. Och som våningsplanen. Vi tänkte, eftersom helikoptrar tittar på saker och ting, nu skulle vi vara lite insmickrande och göra taket i den där kända siluetten. Sen kommer då tågvinden, det är alltså det som är det utrymmet att röra sig där uppe. Sen kommer över balkong och då är det alltså de här stolsraderna ni ser på sidorna här ovanför utrymningsvägarna. Det går då hela vägen runt så man kan ha orkestern bakom scenen på det sätt som vi då fick uppleva när vi blev bjudna. Once in a lifetime på Nobelmiddagen. Yes! Vi har varit där. Tack Peter, tack Lars, tack alla. Vi har massor med foton. Ja, där uppe. Och sen så kommer man då ner, där är då huvudfoajé-nivån. Och där kommer man då in i hörsalen precis på samma sätt som ni gör i den här. Fast jag har skrivit in hörsalen lite annan geometri, men det är väldigt, väldigt snarlikt det ni upplever här. Där var en intressant grön linje. Våning ner mot stenstaden så sitter då Nobels arbetsrum. Storrum framförallt, mötesrum, stödfunktioner, toaletter och annat. Men här finns också tre konferensrum för 120 personer. Och de flyter ju då kring det här stora atriet med sina cirkulationsytor och ut i de utställningsytor som är då mot Skeppsholmen, mot torget. Och ni ser eventuellt tre runda tuber där också. Det är alltså tre 40-personers hissar som då kan lyfta folk mellan nivåerna i glasrör. Kommer man ner en våning så ut mot den publika Skeppsholmssidan, Nybroviken, så är då all barnverksamhet. Här finns också bibliotek och sedan så finns det lite forskningsplatser och mera administration. Entréplanet, huvudentrén om man så vill, för bussar med mera mot Nybroviken. En entré vänd mot Nationalmuseum och Blasholmsgatan mellan de två restaurangerna. Och sen havsentrén mot Gunilla Bandolin-rampen. Det mörka då i köket. Och kommer man ner så kommer då lastbilarna ner till ett lastbilsfar. Och det är delvis täckt av en mellanvåning där det finns lite teknik och förråd och annat. Och sen så är det då den stora fyrkantiga utställningsboxen. Plus toaletter med mera. Och sen en våning ytterligare ner här. Så där ser det ut innan någon utställning är på plats. 5 meter högt i tak, va? Fri höjd. Mm. Ja. Och sedan så ligger parkering under där. 150 tror jag. 150 platser. Mm. Ja. Och går man då igenom det här som planer uppåt så, ja, så ser ni hur det ser ut. Lite mezzaninplaner också. Det kan finnas lite teknik där. Ni kan också ana då hur det finns tre stycken utrymningstrapphus plus hissarna som är liksom de fyra grundpelarna i byggnaden. Tre utav dem behövs då för sidostabilitet. Annars vilar huset egentligen på 12 stycken pelare. Det här hålet med sina saxande rulltrappor. Och sen hur hörsalen då kommer och täcker upp där och bildar till sist den här cirkeln. Med en övre foyer där en av hissarna går upp. Med en bar. Sen så är det då lite teknik. Tittar man då på auditoriet så är det ju alltid lite lurigt vad det är för färg man ger på träet. Vi har haft mycket diskussioner här på Karolinska Saula om det blev för mycket bastu. Jag vet inte om ni tycker det är för mycket bastu här. Men det var diskussionen väldigt mycket här. Det här är då ett försök att visa hur man kan dekorera upp den här för 10 december- arrangemanget, orkester i bakgrunden, blomsterarrangemang tagna från årets, två blåa utblicksfönster, det är alltså typ de här ganska mörkt sådär års. Och sen ser ni ett spår i taket och det är där då blockväggar kan gå. Och ni ser också då att vi har koncentrerat, det är inte ett skylight utan det är scenvinden men med väldigt mycket armaturer i över själva scenen. Så vi har ett starkt fokus på det. Och precis som här så är det ett väldigt djupt scenmått då för att kunna ha stora processioner med mera. Där skulle salen kunna se ut när den inte är befolkad då. Och tänk den här då plywooden i förädlad form. Och så där ser den ut. Ni kan ana blockväggsförrådet kanske ner i kanten och hur det kan gå ut och dela upp hörsalen. Ja. Många bilder blir det. Många olika fall som man ska förklara då utav hur det här kan disponeras. Så där har vi då hörsalen, den mindre utav de två, när blockväggarna är på plats.
Fortfarande ganska spännande rum, kan jag tycka. Fortfarande med dagsljus. Man skulle ganska enkelt kunna ha lite hydraulik nere i tryckvinden så man kunde få fram till den här handikappraden, 8:e raden, plant tillsammans med scenen. Kan man ha en bankettsättning här för 550 personer. Det är rätt fascinerande. Vad man inte ser här är att det kan komma ner en gardin och avskilja salen ungefär där handikappraden är. Och då får man ett mycket mer visuellt intimt rum. Det är lätt att göra i det här också. Och det är någonting som man förändrar på 3 minuter. Ja, sen har vi gått igenom alla efterfrågade fall då, hur olika konferens- och utställningssituationer kan se ut. Och utställningarna, vi har ju inte gått in på att rita någon utställning. Här visar vi bara lite grann från Den Haag och en Foucaults pendel eller lite sådär. Ni ser också kontakten som byggnaden nu har i entréplanet med Vaxholmsbåtar med mera. För vi tror att med det här väldigt öppna glasade tilltalet så är det väldigt, väldigt skönt. Man kan bevara den stökighet som Vaxholmsbåtarna med mera ger till Blasholmsudden. Det liv som finns här. Det här är ju inte så använda ytor idag. Vi har ju varit här väldigt mycket nu under sommaren. Det pågår ju ganska mycket aktiviteter i bilarna här som inte skulle ske om det hade varit en välbesökt plats, kan jag intyga. Här ser ni lite grann, man ser faktiskt till fönstret uppe i det övre foajéplanet just från den här punkten när man har köpt biljetten, vilket jag tycker är en poäng. Det här är också då en tänkt vandring genom huset, hur man kommer in, hur man lämnar sina kläder, hur man besöker den permanenta utställningen, tillfälliga utställningar, hur man har olika intressepunkter hela vägen upp när man rör sig kring atriet, hur man när inte hörsalen används, vilket är ganska ofta, kan röra sig ut på scenen och vara en del av den upplevelse för Nobelcenterverksamheten som att vara i det rum där Nobelpriset har varit, som vi alla då tror är en del av verksamheten. Och sen ta oss upp på balkongen, få det där lilla kaffekoppen med lilla goda med en utblick mot Nybroviken. Lite grann på det sätt som ni som har varit i Porto upp med musikhuset där har sett hur skönt det är att komma fram till det här kakelrummet så att säga. Va? Och sen tar man hissarna ner till Go och lämnar det hela i butiken. Förhoppningsvis 800 kronor fattigare per person i familjen. Nej, men det här är ju en kommersiell verksamhet som ska gå runt. Det får man inte heller glömma. Och det är lite riggat för det ändå. Lite tankar om att det är klart direkt i lastintaget är fantastiskt att ha tillfälliga utställningar där, det gula. Väldigt lätt att bygga om, lätt att ta in saker in och ut. Och den permanenta kan sprida sig på lite olika sätt. Fasaden, byggnaden har blivit lite högre, har blivit lite abstraktare. Den har den här förskjutningen av de här olika dreven. Fortfarande en liten byggnad i relation till slottet. En lite högre byggnad i relation till stenstaden, men på distans. En lätt byggnad. En byggnad som skiftar. Och vi undersökte det här då lite sent, men i alla fall. Om man inte kallkröker glas utan varmkröker dem så kan man få dem ungefär 5,80 gånger 2,50, va? Och det är klart att vi då kan klara dem helt utan stöd eller infästningar när det är då bjälklag. Och det menar vi, det hoppas vi kunna göra när vi trimmar den här balkongen så att vi slipper de där snedstagen där uppe också, utan vi kan jobba i full format. Och då är det då en byggnad som vi inte har sett riktigt tidigare. De här förskjutningarna gör ju då att vi kan få lite växlande terrassbjälklag och burspråk på det hela. Och balkonger. Och balkonger, ja, precis. Och så där ser glasen ut, de täta delarna. Och där är då den bakre fasaden, där den är tät. Den är alltså glasad till 40%. Där är format som den här krökta glasen finns tillgängliga i standard. Oförhandlat, utan någon utveckling. Bara för att juryn ska kunna ha något att kostnadsberäkna. För att de lugnt ska kunna säga när det förslaget blev för dyrt. Men då säger vi kan alltid titta på något annat. Så är vi flexibla. Men vi har en viss erfarenhet av dubbelkrökta glas. Det här är en väldigt dyr fasad. Det här är en väldigt billig fasad. Det här är ett sjuvåningskontorshus bakom. Det ser faktiskt ut så här. Inget fejkat på något sätt. Man kan uppnå en väldig abstraktion med det där om man vill.
Strukturen, Jonas. Det här är det första hus som jag sa att vi ritade. Det betyder ju inte att det är det första, men det var det första som jag erkände, Jonas. Ja, det var ju 14 år sedan, precis. Ja, eller hur? Det är ett platsgjutet betonghus där vi med ganska enkla medel egentligen kunde få väldigt stora spännvidder. Här har vi spännvidder ungefär på plattor som är 18 gånger 18 meter. Med ett TT-kassett som i det här fallet är platsgjuten och efterspänd. Och det gör ju att man får en väldigt robust, stor, härlig yta. Att kunna ett stort bord egentligen. Då, va? Och sen så har vi då lagt alla tekniska installationer mellan de här TT-kassetterna. Där får vi in alla sprinklerrör, vi får in alla lampor, allting, alla don. Och vi får också en väldigt stor, härlig termisk massa. I och med att vi släpper den här träpanelen några centimeter på 5 centimeter på varje sida. Vilket gör egentligen att det här är en väldigt behaglig byggnad. Just den här byggnaden är faktiskt självventilerande också. Då. Den här stora ljusskåren ni ser i mitten är själv den ventilationskanalen som finns egentligen. Och sen tar man på en metod som gjorde då var att man tog in friskluften egentligen helt ofiltrerad och ovärmd genom fasaden. Och sen så långsamt värmdes den upp i rummet och ut i det stora rummet. Och det är ju ett väldigt robust hus som har hållit väldigt väl egentligen under de åren som det har varit i bruk. Mm. Så det är lite den stommen som vi tänkte att vi skulle ta med oss. Det uttrycket då, så att säga, i vårt förslag. Noble Snowflake, ni anar betongstrukturen på plats här. Ganska robust för utställningarna. Ni kunde eventuellt på bilden innan ana plywooden vitare där än så där. Där är ju då först längst ner är det ju själva källaren, men sen kommer de här bjärklagen med sina TT-kassetter och sen den yttre ramen där och trapporna med mera ligger i. Sen kommer de 12 pelarna, de bär den här väggen som i sin tur bär taket och de fackverk som då är av stål ovanför tågvinden upp till taket. Och sen så har vi inte redigerat så mycket här, men det är alltså stort huset, 21 000 kvadratmeter tror jag. Och man kan ganska enkelt lägga till lite mer utställningsyta om man tycker det. Ska man expandera skulle man kunna göra det åt Skeppsholmen och ha centrerat kring ett litet atrium. Skulle man höja byggnaden ytterligare 2 meter så skulle man kunna smyga in mezzaniner och på det viset få ytterligare kontorsvåningar i byggnaden. Vi visade på hur en ren sån här kontorsvåning skulle kunna se ut också. Ja, sen så har jag då en liten käpphäst här och det är då att jag tror att man kan spara väldigt mycket pengar genom att inte köra ner lastbilarna i källaren. Vi gör ju inte det på Nationalmuseum utan vi stannar på marken. Och om man då gör en liten godshanteringszon där så ser ni att den här rampen som tog nästan hela kvarterslängden blir väldigt mycket kortare om det är bara personbilar som ska åka upp och ner. Det är ju inte något jättetryck på utställningar, det last. Då tappar man också en våning neråt och kan kanske förbilliga projektet. Men det är en sidoutflykt. Men det är sånt vi tänker på, att försöka hitta lösningar som finansierar andra delar av det hela. Och så där ser det ut från lite olika håll. Och ja, ni har sett nästan alla de här bilderna tidigare. Vi måste ju tänka på teknik, leadpoäng och allt sånt där. Fasaden har ett U-värde på 0,35 och vi klarar näst högsta graden i LEED, va? Eller BREEAM. Eller BREEAM kanske var vi arbetade emot. Jobbade med Happold som energikonsultör. Berlin. Och modeller säger ju mer än det mesta. Så därför har vi lite trevliga modellbilder här. Jag tycker de är trevliga. Jag tror vi la till också här en studie vi gjorde. Vi jobbade ganska länge med att facetterna varannan var tät och varannan glasad. Också då för att visa hur den där volymen då såg ut i relation till tullhuset. Om ni tycker att det här är okej så slutar vi här.